Ja, många höjde idag på ögonbrynen när det blev känt att Aftonbladets chefredaktör Jan Helin blir en av två nya programdirektörer här på Sveriges Television. Jan Helin får bland annat ansvar för nyheter, sport, samhällsprogram och dokumentärer. Programdirektörerna här på SVT, de jobbar direkt under SVTs vd och ansvarar för en budget på 3 miljarder kronor. Välkommen hit, Jan Helin. Tackar. Ja, hur kommer tittarna att märka att det är du som tar över det här jobbet? Det återstår väl att se, men jag tror att till en början så handlar det för mig väldigt mycket om att sätta mig in i situationen nu för Sveriges Television. Och jag ser mycket fram emot att vara en del av ett team som ska ta Sveriges Television in i en ny medievärld som vi redan ser väldigt, vad ska vi säga, skarpa konturer av. Och hur ser den medievärlden ut? Det är en digital medievärld där konsumtionen av media och tv, kan man säga, är liksom det medieslag som är sist ut i den här strukturomvandlingen, men väldigt tydligt förändras. Det behöver inte, och det vill jag vara tydlig med, det kommer inte att förändra public service uppdrag. Tvärtom så kommer public service uppdrag i det här bli viktigare och viktigare och viktigare. Ja, vad säger du till dem då som är rädda för att det skulle innebära en tabloidisering av public service? Jag menar, Aftonbladet är ett företag med relativt lågt förtroende hos publiken, medan public service har ett högt förtroende. Alltså, vad säger du till dem? Aftonbladet och SVT är två helt olika publikationer och ska så förbli. Det vore en fullständigt idiotisk idé att gå till SVT och tänka att nu ska vi göra Aftonbladet. Det vore helt fel. Det här är två olika tydliga positioner på den svenska mediemarknaden som har två väldigt tydliga olika roller. SVT ska absolut inte bli Aftonbladet. Som sagt, då, du kommer från Aftonbladet där du har lett företaget under flera framgångsrika år. Men nu så går du då till SVT som du även tidigare har kritiserat. För drygt ett år sedan gratulerade Jan Helin Hanna Stjärne till jobbet som vd på Sveriges Television. Så som jag känner henne är hon ju nytänkande, hon är kreativ och öppen i sinnet. Idag var det Hanna Stjärnes tur att uttala sig om Jan Helin sen det stod klart att han blir ny programdirektör. Jan Helin har ju med sig ett driv, han har med sig ett engagemang och han har med sig en stor passion för utbudet. Och det är därför han också väljer att komma till SVT. Cheferna verkar i alla fall gilla varandra, men vad kan det betyda att SVT nu får en chef från en kvällstidning? Ja, jag tycker att det är väldigt intressant att SVT väljer att rekrytera från en kvällstidning. Kvällstidningarna, både Aftonbladet och Expressen, har ju satt press på SVT med sina nyhetslivesändningar och mer snabbfotade nyhetsarbete i tv-format. Sen sitter han ju förstås på en fantastisk digital kompetens, och det jag tror SVT är ute efter är att förändra sin företagskultur till att bli snabbare, rappare, men också att börja göra tv mer som kanske direkt konsumeras i mobilen. Så jag tror att det handlar mycket om just det här, var konsumerar vi tvn och vilket innehåll ska det ha. Jan Helin är 48 år och började på Aftonbladet som praktikant redan 1993. 2008 blev han chefredaktör och i den rollen har han tagit en del tuffa beslut. 2011 var han med och varslade om att 85 tjänster måste bort, bland annat för att flytta fokus från papperstidningen. Vi kommer inte längre att ha ett nyhetsarbete som i huvudsak ägnar sig åt att fundera på vad ska vara i tidningen imorgon. Detta kommer gå online. Hela nyhetsarbetet på såväl nyheter, nöje som sport kommer att jobba online. Därefter sätter vi oss ner och säger okej, vad gör vi i tidningen imorgon? Men nyhetsarbetet byter fokus. Jan Helin har också riktat kritik mot public service. I en podd säger han att det är fel att SVTs satsning Edit, en sajt för ungdomar, bland annat publiceras på Facebook. När man börjar göra satsningar som Edit, då måste också jag, normalt varm public service-anhängare, fråga mig: varför ska inte Aftonbladet få de här pengarna till satsningar typen partiprogrammet och politism? Varför ska de, enligt någon slags laglig bestämmelse, gå till ett statligt bolag? Och Jan Helin, du är en av dem som har kritiserat då Edit, som vi hörde, har också varit kritisk till att SVT publicerar sig på amerikanska plattformar som till exempel Facebook och hjälper dem. Vad tycker du idag? Tycker du att SVTs nätutbud ska begränsas? Nej, jag tycker inte att det ska begränsas, och det har jag egentligen aldrig tyckt. Det här är delar ur en... Det hörde vi ju här, och du, även när det gäller Facebook så har du ju varit kritisk. Inte att det ska begränsas, men att man behöver ha en konsekvent linje. Är det så att man lägger ut ett innehåll på en plattform så bör man, tycker jag, som public service, det var det som var argumentet, vara agnostisk och lägga ut det på samtliga plattformar, inte ensidigt gynna amerikanska publiceringsplattformar. Men jag tror att
Det här är delar i... Och då menar du att man också skulle kunna lägga ut det på aftonbladet.se? Ja, eller låta det materialet taggas digitalt så att man får datan. För det är ju det som är det känsliga. Det är inte det att det distribueras där. Det är det att du ger datan som sen blir annonsprodukter på en amerikansk plattform som är det stora, ska vi säga, bekymret och utmaningen för... Och vad tycker du i den här frågan idag? Tycker du att det... Att man då ska publicera det här på alla plattformar, till exempel Aftonbladet? Jag tycker att man behöver ha en diskussion om hur man ska förhålla sig kring det. Och jag ska vara öppen och säga att det här är delar ur en debatt där jag har varit med och deltagit och fört argument. När jag nu går in i en ny roll så ska jag titta på de här frågorna ur ett public service-perspektiv. Och jag tycker man ska vara öppen för att ompröva det här. Det här är nu är du beredd att ändra dig om jag förstår det? Nej, men jag är liksom inte en politiker. Det här är en publicistisk diskussion och det är dessutom ett medielandskap som ständigt rör sig. Här måste vi vara redo att ompröva men diskutera de här frågorna. Så jag vidhåller att det här är en viktig fråga. Men du har ju drivit den här linjen och nu så ändrar du sig. Är det så att du, när du byter arbetsgivare, då ändrar du också åsikt? Nej, jag har inte ändrat åsikt i den här frågan. Vad jag säger är att det här är en viktig fråga att diskutera och jag tycker att man ska pröva den. Det jag har sagt är, och det kvarstår jag vid, det är ett bekymmer om du har ett innehåll som är public service finansierat och ensidigt lägger det på en amerikansk plattform som omvandlar det här till annonsprodukter. Den diskussionen är viktig. Det finns flera sätt att lösa den. Innan vi lämnar det, tidigare har du varit tydlig med att det har varit ett stort problem. Nu är du inte lika tydlig. Det är ett problem, absolut. Okay. Och tydligheten, låt mig återkomma i det. Det jag säger är att det är en sak att debattera de här frågorna utifrån en position. När du tar ett annat jobb så tycker jag då ska man liksom ompröva det. Men så här långt, om du vill att jag ska vara tydlig, så kvarstår jag vid den positionen att det här är en viktig fråga. Och den är inte tydlig idag någonstans i mediedebatten. Och det här är ett jobb för public service och jag ska gärna vara delaktig och fortsätta i den diskussionen att reda ut. Ett av SVTs ledord det är opartiskhet, alltså att alla parter och partier de ska behandlas lika. När det gäller just Sverigedemokraterna så har du varit väldigt tydlig och tagit ställning emot dem. Vi ska se på ett par exempel på hur det har låtit. Sverigedemokraterna är i ordets verkliga mening, vi använder ofta som skällsord, men i ordets verkliga mening ett fascistiskt parti. Delar du den uppfattningen? Jag delar den uppfattningen. Därför att, om vi ser vad betyder det, så är det ett folkligt ultranationalistiskt parti som frammanar bilden av att det här landet håller på att degenereras av det faktum att det bor människor från andra länder här. Det är ordets exakta mening, en slags nyfascistisk världsåskådning. 2009 får Jan Helin stå till svars efter det att han och Aftonbladet inte publicerade annonser från Sverigedemokraterna. Ska inte alla partier behandlas lika i en demokrati? Jo, det kan vara en grundprincip, men jag vill ha en hållning som publicist i den här frågan därför att här finns en viktig debatt att föra. Och Jan Helin, vad är ditt svar idag? Tycker du fortfarande att Sverigedemokraterna ska behandlas annorlunda än andra partier? Jag har ingen annan syn på Sverige. Jag tycker inte att Sverigedemokraterna ska behandlas annorlunda. Det gör inte Aftonbladet heller. Det är möjligt att... Vi gjorde ju det i samband med den här annonskampanjen. Absolut. Vi tog inte in Sverigedemokraternas reklam. Men vi har nyhetsmässigt aldrig behandlat Sverigedemokraterna annorlunda. Och här är det så också. Det här skiljer sig de här uppdragen åt. Det är en skillnad att vara chefredaktör och ansvarig utgivare för Aftonbladet och att vara programdirektör på SVT. SVT har ett annat uppdrag och det har jag den djupaste förståelse för och tänker inte föra någon slags diskussion att SVT ska upphöra att vara opartiskt eller så. Men du har inte ändrat dig i sak? Jag har en syn på Sverigedemokraterna som inte ändrar sig och det tycker jag, det står jag för. Men det betyder inte att Sveriges Television ska ha någon annan förhållningssätt till partiet Sverigedemokraterna. Men du kallar dem ett fascistiskt parti här, är det fortfarande din ståndpunkt? Jag har en syn på att problemet med Sverigedemokraterna är att det inte är ett parti som står för alla människors lika värde. Det är, tycker jag, problematiskt med det partiet. Det är min grundhållning. Men igen, den är känd eftersom jag har gett uttryck för den som chefredaktör för Aftonbladet. Det har ingenting med att göra med hur Sveriges Television ska agera gentemot Sverigedemokraterna. Men om du då som är chef för nyhetsverksamheten är beställer den, hur tror du själv att det påverkar förtroendet för den om du har varit så tydlig och tagit ställning i den här frågan? Jag har tagit ställning gentemot en värdegrund som jag tycker är problematisk med Sverige. Så du ser ingen konflikt här? Nej, det gör jag faktiskt inte. Jag ser ingen konflikt i det publicistiska uppdraget och att min hållning just där är känd. Det kommer inte att ändra Sveriges Televisions hållning gentemot Sverigedemokraterna som politiskt parti. Det kommer inte att påverka verksamheten? Nej. Tack så mycket Jan Helin för att du kom hit ikväll. Tack.
I USA hålls om några timmar nästa republikanska valdebatt. Och outsidern Donald Trump ligger fortfarande etta bland de republikanska presidenterna.